godiset. Fan. Fint. Får ta en kaka. Tobbe går ur bild. Nu. Jag är inte med i några scener nu. På ett tag. Jag har precis haft två stora solonummer. Så då vill man inte se min karaktär mer. På en stund. Så, vi kan kolla här. Det här är vad som pågår på scenen just nu. Där har vi då Tobbe som precis var här och tog en kaka. Ida Hallqvist. Och det är här inne. Lunch. Jag har ont i kroppen, i mina axlar. Jag behöver massage och börja träna mer. Innan jag gör det kommer jag ha ont i kroppen. Johannes? Oj, jag har ingen aning. Oskar? Men det kan... Har du ont i kroppen? Inte alls. Jag står ju still hela tiden i och för sig. Okej, det här är mitt 8:e dagliga klipp. Och hittills när jag har filmat den här vloggen så har jag använt det här stativet. Går att böja och sådär. Men det är inte alls gjort för att hålla upp en så stor kamera som den här. Men vad vet jag, jag har inte filmat förut. Och nu har det verkligen helt och hållet gått sönder. Den här lilla skruven här uppe kan inte längre hålla uppe kameran. Så den ska jag gå tillbaka med och klaga. Och köpa en rejäl Gorillapod från Joby. Så håll utkik efter den framöver. För att filma timelapses och med mobilen så använder jag den här. Och då sätter jag helt enkelt fast mobilen i den. Så här. Och den går att sätta fast vart som helst. På gitarrer och på stänger, räcken och så. Och så funkar den utmärkt att bara gå runt med. Det är en selfie-stick och ett stativ och sådär inbyggt i ett. Och så bara ställa upp så här. För kameranördarna där ute. Anette? Ja? Är du trött? Ja, lite. Varför det? Många timmar på skala från morgon till kväll. Mm. Men det går bra. Eller hur? Mm. Det känns väldigt lovande. Nej, tycker jag med. Vi är snart igenom. 2 veckor kvar. Ja, men idag liksom. Ja, idag ja. Välkomna till frågestund med Lena Persson. Hej. Jag spelar teknisk chef Gloria. Vad är det roligaste med att spela Gloria? Hon är elak. Hon är cool. Och så är hon en tant i min ålder. Du spelade Gloria för 20 år sedan? Japp. Då var jag inte riktigt lika gammal som en. Så det är bättre nu eller? Ja, det är bättre nu. Jag sjunger bättre nu. Jag spelar saxofon. Allt sax. Ja. Hur länge sedan var det du gjorde det? Ja, sen vi spelade planeten sist ungefär. Nej, du ljuger ju faktiskt, Oskar. Vi spelade ju, jag spelade ju inte sax när vi spelade ihop sist. Mm. Loranga, Loranga. Mm. Och det gjorde du med den äran. Ja, tack du. Vad är det roligaste med att vara med i planeten? Ja, men det är ju alltså blandningen musik, sång, teater och att det är en jättebra översättning. Kul. För alla måste ju komma och titta. Okej, det var nog allt för idag. Lite kortare vlogg idag än vanligt, men vem klagar egentligen? Ni har annat för er och vi ses imorgon igen som vanligt. Ha det bra tills dess. Hejdå!